Varmt, varmt välkomna till golftugget, hörni. Igen med gamla och nya skolan. Ja. Sist så skete det sig rätt hårt för min del, så att jag tänkte att för att få lite match. Vad blev det i förra matchen? Ja, vad blev det? 8 upp. Blev det? Ja. Ja. Nu pratar vi inte mer om det. Nej. Idag så spelar gamla skolan med Hickory. Ja. Och då är alltså Hickory mot nya skolan. Vi spelar Scratch. Ja. Och en flygande malliga. En flygande malliga, scratch. Match. Vi kommer ha koll på scoren. Yes. Är det mer skänker lite gimmick så har vi lite scoren ändå. Men i match 1, upp 2 upp och sådär. Ja. Och sen är det en flygande, ja precis. Och vi spelar gul. Vi spelar gul, ja. Och vi är på Chalmers golfklubb. Ja, ja. Lite lycka till då. Lite handikapp även, ja. Ja. Vi behöver ju ett straff också. För den som torskar. Vi hade inget bett sist. Nej. Så jag kan börja med mitt bett då. Ja. Så torskar du, ja, den här matchen, ja, så ska du tvätta mina klubbor, ja, inför varje runda fram till midsommar nästa år. Ja. Ja, men samtliga 14. Okej, okay. Okay. Ja. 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 Okay. Absolut. Ja. Men du, om du torskar idag, ja, det är ändå, du vet. Ja, du fattar vad jag menar. Ja. Nej men du vet, jag stänger ur med den. Det är en golftugget-tatuering. Skämtar du eller? Nej, det är en golftugget-tatuering. Allvarligt? Ja, det är det. Vart då? Vi kör på... Nej, på... Nej, det får inte du bestämma. Okej, okay. Du får bestämma var. Skojar du eller? Du får bestämma var. Okej. Okay. Men en, okay, en tatuering. Okej, okay, okej. Okay. Ja. Golftugget-tatuering på nya skolan. Godkänner du bättre? Och klubbtvätt på... Ja, vi godkänner bättre. Du godkänner bättre? Ja. Wow! Lycka till! God morgon! Okej. Fan, vi måste ju bara snabbt undersöka hur långt de här gamla godingarna går, tänker jag. Kan du komma med papper och penna? Jag ska skriva ner längderna bara. Där. Den är 128. 125. Ja. Sen har vi min... Mid iron. Vad tror vi på mid iron? Här vill jag nog ändå ha 100. Alltså, jag behöver ha en järn som går längre än 150 i alla fall. Det var skönt att vi spelar gul idag. Jaha, vad pågår här inne då? Ja, men jag moddar driven lite, Tobbe. Man måste ju vara förberedd nu inför dagens runda. Tyckte att svingvikten var lite för... lite tung. Så jag tog av en halv tum och på med fyra lager tejp och ett undersize grepp. Fan, nu är vi. Nu är nya skolan redo. Kör vi. Kolla vad fina han blev. Sätt den på 155 då, Love. Du, nu kommer ju One Iron. Järnettan. Här har vi ändå... Här är goda grejer. Hur långt stod gubbarna järnettorna på den gamla goa tiden? Men det här är perfekt ju. Här är perfekt. 185. Ja. Okej, okay, boys. Då drar vi till Chalmers. Går det inte med bullar? För de är lite nere, kan man säga. Jaha, men en muffins då? Ja.
Ja, chokladmuffins. Fan, du går alldeles för bra där nu. Mm. Ja. Wow. Kör vi, kör vi. Det blir jävligt kul. Så. Ettan. Fan, det är tuff etta tycker jag. Fan, du vet. Nya skolan, han har ju spelat mycket här också. Det känns som att Nya skolan har sina bästa runder här. Johanne, du känner också. Han är lite nervös, han springer lite tid, ser du? Ja, tack så mycket. Detsamma, detsamma. Ja. Fan, det går bra nu. Ja. Wow. Vad god det. Vad god du. Nu är det shot. Jag tänkte säga att vi kör birdie shots. Men lite så, jag ska ändå ha lite respekt för det här, så tänker vi kanske köra parshots. Parshots idag? Ja, eller? Låter det rimligt, eller? Ja, det känns bra. Ja, det känns bra. Men hur känns det, Johan, då? Jo, tror du att du har någon chans, eller? Det känns bra. Jag kände lite att Brassin har en liten högre tendens faktiskt ändå. Ja, är det den enda som har högre tendens? Den här menar du går... Ja, de här. De här går rakt. De här är som dartkulor, eller på att säga. Hur många klubbor spelar man med Hickory? Man har väl... Alltså jag har ju... jag är inte expert här än. Men om jag har lärt mig det här rätt så har man ju en Niblick. Och sen efter det så har man en Mashy. Så Niblick är ju typ en pitch. Ja, okej. Okay. Ja. Mashy är typ en järn 7, järn 8. Ja, okay. Sen har du någon mid-iron som är lite så här transportslagsjärn, ja. Typ en järn 5 och sen en järnetta. Ja, okej. Okay. Ja, det är de då och sen så har du putten sen. Så då, oj, nu får du vara med på vägen här. Oj. Vändre grejer här. Det är det bara. Vändre grejer här. Ja, okej. Okay. Kommer vi undan här eller? Här står vi nog kanondöpt, va? Onödig... Ja, de kör den. Ja. Men sen har du Brassin då? Ja, så Brassin. Brassin är ju någon sorts trä 2 då ju. Ja. Jag tror att den heter Brassi, för det här materialet är ju Brassi, plateringen. Ah, okej. Okay. Och på den gamla goda tiden, då har man ju till och med träträffyta. Ah, jaha, men annars är det ju Brassi... Ja, så jag tror att den är det... liksom koppar yta då. Exakt. Men här, furulen ser lite annorlunda ut här, den är limmad, eller? Ja, men vi har ju fått förstärka lite här trät. Ja, ah, okej. Okay. Och limma så, vad det nu kallas. Ja. Så att, jag har ju material, jag har ju en gubbe, jo, med en gubbe på det. Ja. Nice. Ja, det är ett levande material, är det. Jag ska slå en hårt rullad järnetta. Jag tänker att det är där vi ska vara, tänker jag. Vi kan nästan gå långt här om vi tar alla. Oj. Den är i vatten. Den sista. Den är i vattnet. Det blev en flygande mulligan direkt då. Du tar den? Ja, den tar jag. Okay. Nej, den tar jag inte. Nej, jag tar inte den. Du tar inte den? Nej, jag tar inte den. Får man ändra sig? Ja, en gång får man ändra sig då. Pinne är där. Kom här. Ja, här. Där har du nästa pinne. Ja. Så där är strecket. Ja. Du ska kanske här. Eller hur? Ja. Där ska du. Då har du närmsta bollplacering inom två klubblängder i närmare hål. Så här är din droppzon. Men vad händer om jag kommer upp på vägen? Ja, men du kan ju. Du får inte droppa på vägen. Du måste droppa dig fritt och här är ditt närmsta läge. Så här får du droppa. Om bollen mot förmodan skulle rulla i vattnet 2 gånger, då får du placera där bollen landar den andra droppen. Ja, det blev... Ja. Så blev det. Ja, 155. Jag tänker att min mid-iron ska gå runt 155. Sitt. Ja, men har väl en liten chip in ändå. Så vi kan göra par faktiskt. Nerför slut.
Jag är nästan lite stressad, men nu har jag i alla fall en... Jag har slagit till godo på dem här. Kör. Så. Du kanske vinner första, Göran, men det blir nog det. Nu med den putten. Ett upp till gamla skolan då. 135 meter, men jag tänker att man får inte glömma att här är ju 135. 131 till mitten. Jag kan säga att pinnen är en 5 meter in, så det är 135 till pinnen. Och nu behöver skjuta. Blåsrätt då. Chilla. Sitt. Är på grön. Åh! Den är lång. Tack. Den limmade pinnen hela vägen nu. Ja. Men ändå lite bite i den, va? Vad flinar du åt då? Jag har lite kvar att göra på den. Bjuder... Tack, ja, tack. Ta den då! Kör farsan, ska det. Aj då! Ah! Det blir inte lätt för andra alltså. Är det lika då? Lika? Lika, Johan. Ja, nu är det. Den ligger lite öppet i marken. Man måste liksom våga stänga den. Jag känner det puttgrinen. Jag har glömt bort det nu bara. Fan, den har jag inte råd med. Ett, det är lika nu. Tog jag inte en flygande här? Tog jag inte en flygande? Ja, det kunde jag ju tagit en flygande, kom jag på. Vad tror du? Det kunde jag ju tagit en flygande. Vi kör väl bara från 10, va? Nej. Jo, jag vet inte. Är det det? Ja, jo, det är det. Att vi kör, när vi har kört nya skolan kör flygande. Då kör man bara från 10. Okej då. En flygande mallgan från 10. Okej, vi har alla med. Vi kör på det då. Ja. Backstället är med. Blå. Här. Norre. Vem har hon hörre? Jag har hörre nu. Jag har hon hörre. Du kan vänta lite. Det är jag som har hon hörre nu. Du. Oj, okej. Okay. Det är första hon hörre i matchen i matchserien, Norre. Ja. Ja, hur känns det? Det känns otroligt skönt faktiskt, äntligen. Du har ju en tendens att sätta press på mig ofta med dina fina utslag. Så nu kanske jag kan få sätta lite press på dig. Kanske jag kan få ett lugn efter den här. Ja, eller lugn. Där igen. Där. Nej, du vet, det är väl långt bort dit.
Den är över. Den är exakt där vi ville ha den. Hade 189 över bunkern. Jag tänkte att den tar vi. Och det gjorde vi. Jag har en liten överraskning till dig. Nej, men i nya skolan så... Nu snackade jag om brygger förut. Så att jag har faktiskt med mig bryggmästarens alkoholfria. Ja, men du kan. Åh, gott ljud. Åh, iskallt. Ja. Du, skål. Hej på dig. Hej. Hej. Wow. Ska vi se. Tänk så här, jag har ju min nibblick som går typ 115. Jag har 90 till pin tror jag. 100 plattan är där, 10 kort. Jag tänker att jag kapar den till 75% klockan 9. Då landar jag 85 meter. Så kommer jag studsa in 5 meter pinnen. Håll den lite vänster så vallen tar emot. Nej. Sitt ner. Jag vågar inte öppna bladet där. Vad tittar vi på en orre då? Vi har 113 meter till flaggan. Något som Johan kanske inte vet om det är att hela vänstergrinen slutar ju neråt. Så att det finns massa ute att spela på. Så jag tänker mitt på grinen någonstans. Ner. Det var lite adrenalin där tror jag, gubbar. Lite... Men det är lugnt. Vi lägger upp den. Tar vi parputt sen. Det är tjocka lägen med EC alltså. Det är tjocka lägen. Var är min lobbord när jag behöver den? Sitt. Den är bra. Alltså jag kan inte göra mer än så. Nu är det en putt-tävling idag. Nu är det putt-tävling. Jag droppar det här för vägen, Johan. Godkänt, eller? Ja, bra. Det ska bara ställa upp den här. Kör av ditt satan. Inte bra. Var det satt den? Va? Jag får det. Var du mycket nej? Jag får det. Tack. Åh! Det är så jäkla viktigt. Par, ett upp gamla skolan. Ja du. Nu är det på femma här. 419 meter. Tänk att det kanske är dags för en brassy där för att gå för två. Spännande att se. Det är riktigt spännande att se. 250 till vattnet, det når man ju inte. 200 över bunkern. Jag tror det kan bli en fadad brassy. Får jag till den så är det en bra järnatta upp sen. Jo, undrar den. Lycka till. Jag har orkat med det här stället mer nu. Så, där är den. Det är lugnt, va? Över första bunkern i alla fall. Ja. Öppnar upp hålet, man vill ligga lite högre där. Tåhock. Perfekt. Ja, men vad är det för studs? Ja, men vad är det som förs igår? Trött jag blev. Gott, va? Kommer du undan nu? Har du en pitch in där? Ja. Det är så här duff innan slaget, nudda lite gräs, puff, tå, dök, hocka, driven. Carry 220, den är nog lätt 300 den här medvinden alltså. Vet du vad, det finns risk att han får lite hybris nu. Försöker gå för det, in, plugga någon järnsex i bunkervallen. Sjukt att få hybris när man ligger under. Mot en hickory-gubbe. Ja, exakt. Jag leder, ett upp. Ska vi fan ta vara på så länge vi kan. I norra, är det du där framme eller? Jajamän. Du kände att du att det var lagom. Så ja. Perfekt, fairway. Kanon. Det blir vi giftiga.
Detta på femåret. 139 kvar i pinnen. 130 meters slag. Järnia kan nog bli väldigt bra här. Den träffar jag inte bra. Är den okej eller? Var är min bite? Min nya putter, en Triot Odyssey. Ruggig alltså. Vad fin den är. Oj, där får köra du. Alltså, den är jag nöjd med alltså. Alla dagar i veckan. Det är så jävla bra! Den får du. Den får jag. Tack. Man får inte fråga efter Gimmels längre tydligen. Tack, nya skolan. Vad var det där? Det var många år sedan jag såg det. Vad var det där? När vi var yngre på Delsjöns övningsgreen, då stod vi och övade enputtar för att det skulle hända. Allvarligt. Ja, men jag trodde inte att det gick ju. Men skulle man kunna argumentera, alltså funkar det så på alla hål, Johan, eller? Ja, det gör det. 8 varv i sekunden så den hoppar är, den alltid några, in. Den är lite för hård. Ja. Det är det den är. Det är det jag har jobbat lite på, du vet, för att ja, döna dem i bakkant. Den går i, om den är ännu hårdare så kan den i och för sig gå i. Ja, så att den, för den tar... lite otur. Den, ja, det... ja, du tänker så här. Ja, lite. Den kan ju vara värd en tatuering. Kan vara värd en tatuering. Ja. Den bjuder jag på. Det där bjuder du på. Här har då har du honören fortsatt. Honören, ett upp. Ja, gamla ett skolan. Upp. Vi har 189 till den högra bunken och 212 till den vänstra, men den är nästan lite dold. Ja, där är vi. Oj, den är den i vatten? Höger över bunken. Oj, bunken. Får bara sluta den här? Ja, det är en fransk. Det är det enda jag kan göra. Jo. Jag tror faktiskt det. Den blir bra. Bra norra. Plattan där, 5 meter bak, så runt 105 meter till pinnen har vi den här gången. Nej, kör. Oh. Aj. Men det är ändå det här som är hickorygolf, va? Studsrulla upp dem. Tror vi, där har vi ett par. Jag bara. Tänker bara känsla, ja. Bara känsla. Ja, spännande. Inga klockan och hit och dit. Nej, inga klockan och hit och dit. Nej. Enkom känsla. Flyg. Nej, den är kort ju! Fan, nu får jag energi. Sitt. Ja, uppförsretur. Viktig putt det här. Om det är det två putt nu så går jag till två upp. Så är det. Så är det, va? Så är det.
inte bra. Paren är inte självklara alltså. Är den klar? Ja. Jag puttar inte ens i dem längre. Tack. Klar, klar. Du, två upp. Ja. Är det sex, sju, fyra hål kvar? Ja, du ska bara lägga dig mitt i där, över bäcken, som du ser. Vad sa du nu? Mitt i, över bäcken, och bäck där. Och så är det fairway där, mot det där träd, mot bron där borta. Just det. Så ligger du fint, Johan. Ska du in på två här, eller? Har du tänkt? Nej, det är väldigt svårt att gå in på två här alltså. Du stänger inte dörren? Den är stängd. Tre, det är 500 meter, blir det. Då ligger höger. Ja. Aj, aj, aj. Lugnt va? Aj, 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 Johan. Den är kort om eller? Den ligger uppe. Den klarar sig eller? Ja, jag såg den uppe. Jag tror vi lever. Jag tror vi lever. Så ja, du får inte pegga framför. Är det, det hade varit jobbigt att få nya skolan att pegga framför. Få plikt för den. Den är fortfarande framför, säger jag. Ja, bra va? Den blir nog bra, ja. Nu är vi gärdsgården till höger. Ja, det bör den vara. Ja. Du vet, jag tycker det är lite uppfriskande på ett sätt att spela på femmorna på tre, du vet. Ja, alltså jag vill inte vara en idiot, nej, men jag håller ju tummarna för att den är i vattenhinder. Det var ju inte ens nära vattnet ju. Här har vi ju massa marginal. Vad tycker du om stafflit? Just det, det är inget ställ. Nej, nej. Det är ett staffli är det. Ja. Du, jag tror jag har rätt långt kvar här. Ja, du har det. Förutom här, jag har inte ens några referenspunkter för jag är så långt bak. Ja. Är du med i banguiden? Vad tänker du då? Jag tänker att jag har 300 till framkant. Jag måste slå långt, jag måste slå så långt jag kan här. Det blir en järnåtta, en järnetta från ruffen. Ja, det ligger så jävla äckligt. Där, studsar vi in. Ja, herregud. Kan slå den bättre. Allt jag kan be om. Vad har vi där? En liten middag och in kanske? Det kan det vara en liten nibblick, Norre? Vad tror du? Det hade varit gott, du. Nej, det blir ett transportslag. Vad är det du säger, Johan? Man bör... Man ska sikta på någonting, va? När man gör ett transportslag. Det känns riktigt bra. Tack! Ha, vad gött! Gött! Nu ska jag få en match. Jag behöver ta några hål här nu för att komma ikapp. Jag känner, alltså jag vill inte skylla på saker, men lite otur jag haft. Och så behöver jag liksom bättra lite saker, men vi får se. Vi håller tummen att jag slipper den här golftugget-tatueringen. Okej, 125 meter. Min mashing går 125. Så att jag 130, mashing går 125. Jag tror det här blir ganska lagom. Där. Var rätt. Kom igen då. Ja, lite lång va? Är den lång? Ja, den var lång. Fan, den var död på pinnen. 111 meter, lite motvind. Ja. Blir ett 100... 118 meters slag, tänker jag typ. Du gillar att tänka till på allt som är över 80. Ja. Men under 80 så... Då är det bara känsla. Ja. Den är inte dum va? Nej, den sticker. Vinden. Oj! Du,
Nej, den där uppe. Känns ändå bra. Ja, det är du torvan skiter man i eller? Nej, den tar jag faktiskt alltid upp. Ja, det är bra. Med kromsoft så får man, då får man fin spinn. Det är så där. Oj, oj, oj. Han får smörja den. Ja, jag tror han. Han behöver lite 556 på den tror jag. Ja. Sitt! Jag tyckte ändå den, jag är nog nöjd med den. Det är okej. Ja, den är okej. Fan, det är jag som får jobba i den här, du. Vad grejer du? Turen. Fan, grinerna, de är lite snabbare nerför än vad man tänker sig. De brukar vara snabbare nerför än uppför. Ja, det är så va? Kom igen nu då. Här är viktig, vet du. Här är viktig. Fan, trodde jag på. Den är inte klar än. Det är där vi är nu. Det är där vi är nu. Vilsalatori-stroke där du. Ja, det var det faktiskt. Ja. Men det kändes otroligt skönt ja. Att äntligen komma tillbaka. Hett upp. Det är match nu. Nu är det match. Nu är det match. Ben Hogans, nu har vi kommit till hålet alla väntar på. 190 meter par 3 i motvind. Det blir en sån Ben Hogan-järnetta nu. Fan alltså. Hålet kommer i ett prekärt läge i matchen också. Det gör det, ett upp till gamla skolan. Vi får se vad norra har att kliva fram på här. Tufft där, tufft där. Det här hålet blir tufft. Känner du det? Grinen är väldigt liten här. Det kallas för utmaning. Ja. Fanns det ordet i... Fanns det ordet för den gamla goda tiden? Ja. Du menar att det är svårighet då? Svårighet? Ja. Eller funderingar? Funderingar? Har du några funderingar? Får man sätta vägen på dit? Ja, det får man. Absolut. Jag försöker sätta dit ibland, men det är svårt. Ja, men den här får man definitivt sätta dit. Motvind, 187 meter. Vänstersidan är lugn ju. Jag kan säga så här, i min juniorkarriär, ja. Men här kommer man ihåg. Ja, det här är ett rätt standardhål ja. för alltså på touren skulle jag säga. Ja, det är 190 motvind. Skyddat av en bunker, lite upphöjd green. Ja. Här är en going alltså. Det var inte bra. Där vill man inte ligga. Den är höger om bunken har det. Ja. Det är tur att flaggan står långt bak. Nya skolan har glömt sin flygande mulligan. Viktigt. Nej. Du är... Han är lite skitnördig ändå. Du är några. Jag tar min flygande mulligan. Oh, du tar din flygande mulligan. Och den har Norra nu då avstått. Vad menar du att man avstår den om man inte tar den direkt efter? Ja, nu är det jag som slår. Ja. Eller? Ja, jag vet inte. Det är kanske gamla... Jag tänker att jag kan nyttja den om du slår ett bra slag ännu. Ja, du tänker det. Bakkant bunken? Nej. Aj. Är det bunken? Nej. Jag tror jag avstår från min mulligan. Nu hettar det till det. Det så fint slag du gjorde. Nej, men det är ju tufft med spinnen där. Är den i bunken tror du? Den är en väldigt stor chans att den är i bunken. Ska jag säga. Så då får du slå det här slaget som du snackar. Ja, det är så nära.
Tobbe. Ge mig här. Så åk med den och jag tar din bag och så tar du den kubban du spelar med. Någon råkar upp en Tobbe och tar mulliganen. Va? Och upp med nu. Ja. Så åker vi upp. Det håller jag inte med om. Men det är så. Så nya skolan valde ju att inte slå sin mulligan direkt och vänta på mig. Och i gamla skolan får du ta din mulligan direkt. Men nu var vi snälla och lät nya skolan ta den ändå. Så att nu är båda flygande mulligan använda. Och han har ändå ett rätt gott läge här. Det där är ju påhitt. I och med att det inte står i regelböckerna så måste det ju vara en tolkningsfråga. Kör! Ner för backen. Det blir boogie. Han sätter den, då är det dormig. Det är fara. Ja, då är det dormig. Dormig. Du, Norre. Nu är det dormig. Men mulligan, det får alla gärna kommentera och se vad de säger. Mulligan-regeln måste ju vara att efter ditt slag så får du välja en mulligan eller inte. Det är därför vi är två olika skolor. Nu fick du ju faktiskt din mulligan ändå. Ja. Ja. Fint. Det är fint när vi enas. Den ska vara med där. Den är lugn. Det var skönt. Nu spelar vi golf. Ja, det är ju tufft att ligga under mot någon som går runt och spelar med klubbor från 1920-talet. Ja. Så är det. Jag är faktiskt förvånad vilka slag man får till med de här klubborna. Ja, det är ändå alltså, ja. Det är väldigt intressant hur golfen är. Man kan göra det väldigt simpelt. Ja. Alltså det är liksom, du gör inte många birdies, inte jag heller, men det är lätt att gå runt och spela liksom bogeygolf. Ja, men det handlar om, alltså mycket golf handlar om att inte göra dubbel. Ja, det är ju det. Ja, sen när man väl får längden så kommer lite birdies på femmorna. Ja. Men ja, två hole to go. Tatueringen ligger jävligt nära till hands. Ja. Vi får se. Det är gott det. Ja. 135 meter. Det börjar bli nära nu. Jag tror att jag ska få 115 och rulla fram. Jag tror inte jag behöver mer. Det blir en riktig rullare nu blir det. Ja, kom in då. Sätt sig in. Vad hände med den? Den bara dog. 150. Ja, den ligger faktiskt helt okej här. 105 meter har vi. Kom igen nu, Fille. Stötsa in. Åh, vilken nära bra du. Det är ett bra slag. Ja, tack. Det är jag, va? Sitt!
jävla viktigt att du inte lägger den lite närmare ändå. Ja, det är så viktigt. Oh, jag behöver helst sätta den här. Jag måste sätta den här. Sätter Johan den här nu, då får jag, då måste jag tatuera mig. Du håller tummen att han missar. Här är par och för vinst i matchen. Här är matchboll. Kolla på honom. Han också! Var är det dags för tatueringen då? Var tänker vi någonstans? Du har ju... Vinner du med jävla Hickory-klubben? fan alltså. Ja, det är... Gratulerar då. Åh herregud! Tack för en god match. Tack för en god match. Fan. Det är så här det är att spela golf. Nu har vi två goda matcher där man inte kommer upp i nivå, och det är så det är liksom. Men jag kommer drömmar om den som studsar ur. Är det på femman eller? Ja, femman. Den var just den var jobbig. Ja. Och så fort matchen är över så limmar du upp och sätter dig i birdie. Här måste vi få med. Den var ju himla fin, tycker ni inte? Vilket slag. Det var ju kul att man kunde bjuda på den. Men så är det så när matchen lossar, så lossar lite stress eller också? Nej, men jag vet inte. Jag spelar inte så mycket matcher. Det är tufft. Hur länge sedan du tränade golf nu också? Du är jävligt bra på golf, så är det ju. Det får jag ändå ge dig. Det är stabilt, det gnetas nu. Och du vet, du ser ju som jag gör vissa tända slag, men det är mycket så här, du vet... all over the place ibland. Sätter ju inte när jag ska sätta och så vidare. Så... sorry för mig själv, men fan, det blir en golftugget gadd då. Okej. Tja. Tjena gubbar! Fan, vi har samlats här idag. Är det vad man säger? Det känns kul att se er gubbar. Fan. Samma, hur mår du? Vad är det man säger? Ett bett eller? Ja. Är du tillbaka? Hur är det? Nej, men det har ju varit en tuff tid här nu att bearbeta. Ja. Jag ska tillägga att det här är ju inte så här jättelångt emellan. Men... någonstans så känns det fint och ärofyllt att få göra detta, och bara som ni vet, alltså jag gjorde ju det med flit. Ja, fantastiskt. Fan, det är kul liksom. Vi ska vi in här nu då eller? Ja, nu ska vi in här. Tattoo. Är det Mariola? Ja, that's for you. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, so I'm going to make, I have some few since before, but now I've been losing a bet on the golf course, so I will make this golf tugget tattoo. Good. Yeah. Good. Okay, so shoes off and come with me. Perfect, thank you. Are you ready for the party? You have the logo and everything? Yeah. In what size is this gonna I be? Bring two sizes, yeah. And we can check if you want to change the size. Perfect. Yeah, we want it extra large. Yeah. So, where are you thinking? I'm thinking about here. Fan, han kör den på armen alltså. Jag trodde han skulle fega ur och köra den på låret. Men det verkar så. Han har ändrat sig. Don't see with the t-shirt. Ändrat sig. Nej, det känns bra. Skitbra alltså. Det känns så jävla sjukt så. God eller? Ja, det är god. Hur många procent är det? 95.
Oj, va? Skämtar du? Nej, alltså hela är klar alltså. Nej. Ja, du vill också göra. Jag är ledsen att jag vann när jag ser tatueringen. Ja, så är det. Det är lite tråkigt att jag inte får göra det. Och de har ingen mer tid idag, tyvärr. Jo, vi löser det. Oh, den är nice. Men det är ju råfet alltså. That is beautiful. Nice. Det är ju astung ju. I will come here again when I lose my other bets. Du är fet ju. Eller? Ja. Som lite felstavat bara. Fan, jag kanske ska göra det. Precis. Han kanske ska göra fan den här armen också hela typ. Med någonting. Någon golf. Men någon alltså golfgrej kanske. Den är rätt god alltså. Den är så jävla god. Mm. Fan, det här kändes mycket bättre än vad jag trodde faktiskt. Ja, men det är ju inget straff. Det här är ju liksom... Fan. Men det här är något man gillar ju. Eller hur? Fan, vad fett. Ja, jag är supernöjd. Kul killa. Men, fan det känns bra. Se fram emot nästa match, Johan. Lycka till. Tack för den här gången. Ja.